Grenier. Och där gör Bedimo riktigt bra. Här kan skottet komma och det är ett bra skott. Och det är mål! Det är mål! Och det är Jordan Ferry som gör 1-2 för Lyon. Och det kommer ju från ingenstans. Men Kevin Trapp fumlar in den där bollen. Och vi har en reducering på Parc des Princes. Och det är Jordan Ferry som gör det. Så här gick det till. Bra spel av Lyon och bra skott. Men Trapp, jag vet inte varför han ska hålla den. Om man inte kan 100% hålla den, då är det bara att lägga ut den över sidlinjen. Eller boxa ut den i alla fall. Det är inte första gången vi har sett det.